So there we go. We just arrived to my uncle and we're gonna spend the night in this cabin. I hope you can see anything, but yeah. And here is the little swamp just outside. I really hope you can see how the moonlight is shining upon us, which is pretty damn awesome, I hope. And my girlfriend already started to pack up some things. Yeah. Hi guys, now it's really dark. I have my lamp inside, but I hope you see a lot, as much as you need to. But we are going out camping, far away. Not that far, but 5 kilometers into the woods. We have Tepe, we have a really nice stove, and we have minus 25 degrees Celsius. I don't know what that is in English or in Fahrenheit. In English it's the same, but in Fahrenheit. But I'm gonna put it down below so you will see how much it actually is. So yeah, I'm gonna fill my pack inside and it's gonna be awesome. There is always a mess before you get down all your stuff into your sled or your backpack, and this is how it can look sometimes. Det är ganska stor pulka det här. Det är ju en expeditionsbåt. Oh. Men det är ingenting att gå i fjällbrant. So, hi guys. Welcome to another video. Today I'm under the moonlight. And here is my sled that I will pull behind my skis. As well as I'm gonna tell you a little bit about what we're gonna do tomorrow. Right now I'm just walking around like this, but it's actually gonna be estimated about 29 degrees Celsius tomorrow, or something there similar. Which means that we're gonna sleep under a teepee with a stove, a little bit heavier stove than I used to have, or what I have. Men stoppa ner handen i vattnet. Nej, jag ska fara. Viking. Vi tar både kyla och det. Ja, det är inte så kul att vara viking när man har värmeblåsor. Jag kör värmeblåst. Oj, den här spriten. Ja, och så värmer vi på en tid. Jag har satt i färdigt. Vadå? Blåbär. Nej, det har jag fan inte. Eller vill du ha sånt som jag hade? Jag vill köra lingon där. Jag hade ju den här andra där i väskan min. Ja, den tar du med då. Jo, den tar jag med. Den är ju i väskan. Det är den där cherry där. Den hade ju dock varit god att prova med varm. Alltså som varm. Mm. Oj. Det är som det är. Oh. Fan, det var gott med ägg. Jag tycker det är perfekt. En äggmacka med kaviar. Och så det här brödet, vet du. Då står man så jävla länge. Show i Sverige. Det är en så rolig kontrast mot gubbarna. För vi har ju... So yeah, it's actually kind of crazy. It's kind of raw outside actually. Like really raw. Yeah, it's gonna be fun. So now we are almost finally ready. Clock is 10 minutes in 8. It's cold outside, frisky, but during the mornings and during the nights it's always a little bit raw, more raw than usual, which makes it like feel like it's a lot colder at least. But yeah, I'm gonna show you the pack and the sleds soon. But I hope you can see that, but you have a moon.
öl och något. Han kommer få sitta som en jävla... Och dubbelvika sig det. Oh yeah. Now we're gonna grab some mats to put on the engine so it doesn't freeze. Where we're gonna go, I think it was like 29 degrees yesterday, which is pretty much what should be. Yeah. Oh yeah. Oh. Oh ja. Det var väl ingen mer nu. Kan han ha så trodde han att det skulle komma 10. Får in. Vad kör? Vad är det du har på instrumentbrädan? Det är min double drone flute där. Vad sa du? Double drone flute. Dubbeldrönarflute. Jo. Det är inte helt kallt som det var förut. Nej. Nu är det... Hi guys. Right now we're going to the same place as we were this autumn, me and my cousin. Now we are me, my cousin and my uncle. And check this out. Minus 27 degrees Celsius from where we're starting. So you better be prepared. Let's see. Vad säger du? Eller vad säger ni? Vi drar. Jo, stick you. Over there, they're grabbing our gear. We have some sleds over there that we actually took with us. Already left it yesterday, and right now I am trying to fix my stuff. Here is my skis. It's actually pretty darn cold. Really cold. It's 27 degrees Celsius minus. So yeah, better try to keep the heat. Aj. So here we're putting out some carpets on the car just to isolate the battery a little bit from the cold. The car is gonna stay there to next day during the day or later that night, which means that this is gonna help at least a little bit for it to start, or just what we need. Vad tar du batterier? Här uppe. Ja. Vet du hur du lager på lag? Oh. I just realized I forgot to lock the car. Now, this is gonna be very interesting how much I will get to film because of the cold. So now we are starting. Here is my sled, and here they are fixing with theirs a little bit. I'm gonna leave this antenna just in a few
minutes. So yeah, it was colder than we anticipated in the beginning, but yeah, so now we are in the working stage where you actually get warm when you move, but you don't want to have too much clothes, because if you have that you will actually get sweaty and then freeze. You actually want to freeze a little bit when you start. We were actually hiking here in the summer, but further up there. And when it is this cold, you really have to think about not having your hands outside your gloves for too long, because then you will freeze your hand pretty fast. Say, if you see these type of snakish stuff in the swamp, it's a river or stream passing by, or a cold spring if it's just like a big bowl of these. And those places are usually very, very cold. Like it's raw cold. -20 you can feel like -30 or something. And 0 degrees Celsius, like it's really close to the plus side, but it might still be unbelievable cold because it's so raw and wet in the air, moist. It just gets in your inside of your clothes and stuff. So. They're fixing with the system, supposed to be cool. I mean, in Sweden we usually call it rackel. Like shitty stuff. No, but it just broke down, unfortunately. Here we're trying to find some straps to fix my cousin's pulling system. It actually broke down again, unfortunately. So we are trying to find some straps to fix it well enough so we could make our way to our camp. And he's pretty stubborn, so he managed it pretty well, I would say. Be warm without stuff as well, so yeah. I mean,
my cousin, you can really call him a tjurskalle. You know, his pulling system is almost broken. It is broken. It's old stuff, but good stuff. You know, some wooden bamboo pulling system. But the thing that actually broke was the carbine hook. It's the metal thing, which is a little unfortunate in this case. But yeah. So now it's looking a little bit rowdy. This is the most sun is gonna go up today. Oh, kom! Ta och dricker lite va? Oh. Jo, ta lite. Har du någon mugg här? Nej, jag har inte det. Går du drick? Det blir rent helvete nu. Nu ja. Jo. Är det vatten eller är det drycken? Jag vet inte. Jag får se. Det blir rent helvete. Oj. Det var ju den här energidrycken. Det är som lugn. Vi gör upp en eld här och så hämtar vi kamin. Nej, vad fan. Jävla fjollas. Men Hade man nu gärna kunnat ha i diket till. Kan vi inte bara sätta renhudar och så lägger vi oss bara? Jo. Man hade kunnat lika gärna ha i diket där vid masten. Vid masten, där var det rått. Det var jävligt rått det. Då var de här bra när de var ny för 75 år sedan. Jo. Nå, det är min telefon som ringer. Det är larm. Ska upp nu. Jo. Oj då. Kallsup. Oj, oj, oj. Tjurskalle is bullhead, but it's called when you're very I'm gonna put the word down there because I don't remember. Yeah. This is crazy. Oh my god. So, I think my sled is a little bit heavy as well. But another thing is that was a steep hill. We are actually on our way down to the lake now, which is awesome. Very nice. It's amazing to think that we have traveled for 5 to 6 kilometers in this weather, the minus degrees we have right now. And as well as it's the brightest we have had this trip so far as well, because it's the first day the sun has reached above the mountains in 3 weeks, which is kinda cool. And now it can only get brighter, so summer is soon here, even though it feels like it's a long way. I don't remember the word now actually, but I'm gonna take some sticks
and make it like a isolation on the bottom of the teepee. And then we're gonna put up the teepee as well. And down there is the lake. And I'm happy that we are here. Yeah. It looks a little bit different. When the snow lays, it's much harder to navigate, kind of, actually. So, just because you know how something looks in the winter, it doesn't make you find it in the summer, or the other way around as well. Right there is where we had the fire, and one of them is actually scouting out the place where we have the tent as well. Now it's party time, I hope. So, spruce branches are a really good isolation for your teepees, tarps and tents in the winter. And the way it works is that you get a layer of air between yourself, where you sleep, and the ice and snow under you. And just to remember to always put your sticks pointing downwards, so you don't puncture your sleeping bags or sleeping pads. So, one thing to think about when you're putting your entrance of your teepee or your igloo even, is that you can build a 90 degrees turn before your entrance, and it will actually make the air stop before it reaches the turn. And you will have a better atmosphere around your door. Håller fan kylan bra med batterierna måste jag säga. Alltså de är fan, det står ju snön. Cola balls. Cola balls. Cola ballar. Oj, jag kan ta av det. Tack. What turn from? A little bit frozen, right? Mm. Den är nog fryst, den har varit på lår. Den har varit på lår. Rickard vill inte ha, men ta den. Mm. Du kanske kan dela på dem i kåsen. Går det att dricka eller?
jävla kallt om läppan. Det var ju som att slicka en lykstolpe. De fastnar nästan läpparna igen. Vilken jävla grej. Jag hade då väntat in i tipen där när man får ha lite värme. So here it was time to set up the stove, but it was very hard to film because the uneven ground. So this is what I got. So here we just put down our ranger skins and got in our stuff, starting to make the fire. Filmar. Nej. Bra grej. Det var ju bra. Det var bra. Det var jävligt bra. Har det tagit sig? Känner att den här börjar bli varm. Sätt det där så får du torr. Jävlar. Alltså så du inte får en droppe på handen. Ja, den är varm alltså. Ja just det fan. Det fräser till ordentligt. Ja. Ja då jävla fräser. Jag har inte hunnit filma så mycket inifrån här. Ja, men alltså du har väl inte hunnit med, det har ju varit jävla väl. Hålla på, jo. Och vet jag, den här jävla kylen, man har inte så jävla mycket. Ta på handsken så du inte får sprack på huvudet. När går vi hit? Vi två. Ja, något sånt. Klockan är 3 nu. Det är fint där ute. Det är jävla bra månsken. Vadå 3 nu? Nej, det är väl något sånt. Titta, är det mer än det det? måste ju vara 4. Nej, fan. Ja, 15:43. Mitt emellan. Du vet alltså, det tog 4 timmar att ta sig hit. Fatta vad det hade tagit tid från stugan och köra. Man tänker inte på det, det är ingen vår för. Jag tycker vi ska dela på en Baltica sen. Efter den här, när ni är klar. Ni har ju varsin Levon också. Ja, men vi delar på Baltikan först. Och så kör vi varsin Levon sen. Har vi någon pisflaska? För jag är inte så sugen att få ut här. Vi tömmer kaptenen där så vi kan pissa i den här. Ja men den är bra. Jag brukar stoppa bra. Jag stoppar i men det här är det är min pissflaska. Vad kul om det. Fy fan vad sjukt alltså. Det är min pissflaska. Det går ju att diska. Det är ju den här jag har. Alltså, det var ju precis det man ville höra när man har... Den har varit med till och med till Sky. Det är pissflaska, till och eller med till hur? Sky. Det var ju det man ville höra. Sky, och så när vi var en månad där när vi gick nu. Ja. I mean, it's fun to laugh about it and have some jokes, but it's actually a common practice amongst a lot of mountaineers, and to use a bottle so you don't have to get out of the tent at night in the winter. Maybe it's a bad storm or something, you really have to go. That's when you do it. And usually you are alone in the tent as well, so you don't have to bother to accidentally pee on your friend or something like that. So it's just like a little disclaimer. This is not the same bottle. We were joking a little bit because it's nice timing with us pouring up to Captain Morgan as well. So yeah. Det var ju jag och Thorén när vi gick. Den var ju öppen där nere. Ja, det gick ju inte. Är det okej Micke om jag börjar känna att jag kanske inte gör någon isvak alltså. Nej, inte fan. Inte behöver vi ha någon is. Ska du ut och pimpla och slå upp tältet där på isen? Jo, nej. Va? Nej. Alltså, kanske om en timme jag hade kunnat. Men hörru 2 du, timmar. alltså,
Men faktiskt, alltså vet du, Men man får alltså, värme här så får man ha värme och så kan man gå ut och göra det. Man har fixat till här Men inne. idén är inte dum. Alltså det funkar, det där tror jag kommer att funka jävligt. Oj. Men vilken jävla rejäl kamin. Jag är så jävla... Måste jag fan... Det här, vänta man har... jag kan ta den så. Det blir för hett om det. Men den där hade inte frysit. Nej, men jag har ju tina lite, men de är ju bra. Kom hit, Oj, drick. vilken skumpa. Nej men inte fan. Ja, jag kan ta... Baltica 9. Det här. Du får hålla reda på den. Den var god den där. Den är fin. Baltica 9. Lagerbier. I got this from a friend in Germany. Den är med turkisk pek. Visst var den god den här? Oh. Men hörru du, det är bra att vi fick en sån här vintertur och att vi tog oss fram. Jag tänkte att det... Jag tänkte där ett tag när skacklarna började jävla. Jag vet vilket helvete det där. Jo. Hörru du, det gick ganska fort. Att det gick av. Det gick alltså ganska Ja, det fort. var ju för fan, då kom jag bara ner i diket som var hela jävla skack. Alltså vilken... Och jag var så nöjd att jag hade fixat... Vet du, nu lyckats fixa i skackel åt den. Högt det blev när jag hade huvudet här mot duken. Jag var dyngsur den här bäverfin. Ja, men den här... Kolla här också vad det rinner. Men du vet, det är jävla kyla ute. Oh. Vi sitter ju som ett bastutält här. I'm just showing off some beverages that we have with us. Some of them are from a friend in Germany, and the others are bought in Sweden. Var sa du de här... Levonon. Det är pissflaskan det där då. Ja, precis. Ta rädd om den. Ja, där är ju Den har Levon. hängt med i Jag vill bara slänga fram som vis. Jag bara visa för... Och ligger där under. Jag har ju där och ut. Under veden ligger nog en kniv. Under här. This one is also from a friend in Germany. En trollkniv. Vad fan, den äter ju veden här då. Du ser, Så äter den så mycket ved. fast det är råved och allting. Det är lite förvånansvärt. Jag är svinnöjd med den där kaminen. Vart har du säcken med veden där? Jag tror du sitter på den. Du har den där till höger om dig. Den här är ju inte, den funkar ju bra vet du nu. Jag tänkte faktiskt, jag var helt... Men hörru du, känn här av Micke. Alltså du är Jag helt måste jävla säga galen. Micke idag och farsan Bra också. grej. Kom, känn, alltså. Jag tänkte nästan bryta och att ni får skjutsa hem mig. För jag hostar så förbannat bara där Jag vet. efter 10 meter. Så jag tänkte att det här går. Nej. Men jag tror att det här kan bli bättre nu. Det var så för mig när jag var ute på en sån här tur. Alltså man trodde att allt kan bara bli sämre. Man tänker ju också, man är inte någon ung men jag tänker som man inte får någon med pumpen. Ja. Du, vet du vad jag känner med mitt liv? Ta en kapten farsan. Vatten. En kapten. Vatten, ta lite från En flaskan. Men jag har ju kapten. kvar. Ta kapten. Nej men jag har ju kapten. Jag har ju haft kvar alltså sen begynnelsen. Är det vilket? Ta en kapten. Jag har Baltica kvar. Balt. Jo. Kolla vad den ryker. Det glöder ju där. Och hit. Han har för lite pump i bröst. Man måste dra på lite mer. Ja men det är ju därför den ska vara öppen den där. Så att... Jo, vi kör så där. Men torka lite får vi. Åh, Som man ser här. Så där upp. giftig gas. Jo. Det var inte så när den var öppen. Att det, då funkar det bättre. Jo, det gjorde ju det. Det var det jag tänkte. Inte har vi ju upplevt det här nu på jättelänge. Nej. Sen i mars. De här... Det var ju samma visa då. De förstör det lite grann. Det är bra om man har handskarna där. Det är en lösning. Åh, fy fan.
Åh jävlar, kolla vad hette. De håller på att brinna upp. Har du sånt där? Vi kör. Jag lagar maten där ute. Nej, vi Nej, sätter men bara jag- här på spisen. Nej, men jag gör en outdoor och så äter vi inne. Vi Förstår kör på du? kaminen. Nej, outdoor Vad och så ska du indoor. ut och göra? Jag lyser Nej, men... Nu får ni äta den där. Oj, fan vad stark den var. Den här ska vara utomhus, inte inomhus. Skål. Skål! Men hörru, det var bra det med... Och så, Nej, dricker man inte ur kås. Nej, det dricker man ur flaska. Då har du fan rätt. Det här är sen gammalt. Fy fan vad grymt alltså. men hörru, du vet du vad som är gott? Åh nej, Men jag tror att det var den godaste ölen jag har druckit i hela mitt liv. vilken var det? Så, när vi låg där vid vet du, nu, Harrobäcken där. vid Ja, Det är där ja. Slash det här. Alltså, när det inte fanns någon öl. Ja. Allting var borta och Kristin skulle komma. Och så kommer Tommy med de där ölen där. Ja. Det tror jag var en god. Och full som fan. Kan man slänga in dem här? Ja, full som Eller fan. full. Nej men alltså jag var så jävla lycklig. Och jag Ja. tänkte, Det är inte min men ja. Vet du, jag orkar inte dricka allt. Jag bara pumpa Slash. ja, men vad fan, det är ju, vet du nu, frysna öl. Det är tryck i den här. Min var inte fryst. Kolla, det är bara pumpa. Ja men sug av, det ser ut som... Vilken pump, tänk om hon hade haft det där trycket ändå. Nu börjar det Håll bli, i den här. nu börjar det bli mitt tryck. Den där första. Men jag har sugit ur det mesta. Nej, men jag fick ju suga så in i helvete. Det inte var det så jävla roligt. Frozen beer. Härligt alltså. Här har vi bärsen grabb. Hörru du, det värmer ju neråt. Kolla vad sjukt alltså. Sug i dig farsan. Det där. Va? Jävla korv. Vad fan är det där för korv då? Det är inte utanför EU det här kan jag säga. Är det, eller var är den ifrån den här? Vad är det för korv? Oj, Nötsalam. jaha. Nej, helvete. Oj, jag kan inte svära, men vad gott det var. Slasha ner i nudlarna det här. Jo. Helvete, det här var en jävla bra korv. Skär dig inte bara. Nej, Det är ju att myndigheterna säger att man tror det är ju att väl... hur branden startade. Och det har man kommit fram till genom att undersöka Jag kan ta den där, den lilla biten. och titta på flera Inte var den dum. Nej, den var bra. människor har Börjar droppa igen. i champagneflaskor som antänder innertaket inne på baren. Han fick det här servicestället. Han ska skära korv, han ska torka och... Eld och börja brinna. Sorry, I didn't have time to film that much, but I had to fix the tent and get everything as it should. Det är ganska rått alltså. Alltså det är inte bara att det är kallt utan det är rått också. Det är rått. Det är rått som fan. Hade Tommy något hårsäck? Jo, han har med sig. It's a bit raw. Very moist. Which with the tent we actually can keep the warmth. But it's hard to take even wood or fire fuel from the trees because they're so, it's been raining and then so the skin on the birches or on the trees are
frozen to the tree. The easiest way was that if you take raw birch, like a live birch, you can actually use that to... It's easy to burn frozen birch than... I think it burned it too much, it destroyed, apparently. Or maybe not. Kolla! Oj! Det var lite pretty awesome. Damn. A Thai lantern. I wonder where it's gonna land. Det såg lite fränt ut. Det var kul. Synd att du small den där andra grejen. Jag hann inte se den. Eller är det Jonas Sundling? Hela vägen! Eller tycker du att det är Andreas Almgren, Jenny Rissved eller någon annan av dem? Oavsett vad så är det du som bestämmer. Vem har fått för årets bästa? Dessutom finns det ju flera längdskidåkare som är nominerade till att tävla. Kommer bli liksom viktiga element för att göra det bra på den här banan. Nej, men det är en tuff vägen upp och få med fart hela vägen in i mål. Liksom. Det är nog lätt. Är det en bana som passar dig bra? Jag tror generellt. Hi guys. I'm gonna tell you tomorrow, but thank you for watching and good night.